åker vi. Här i Gävle, match 1 i semifinalserien. Först till 4 segrar. Krocka med Plato. Där är ja, minnet tillbaka ändå. Eriksson till Olsen. Edvardsen i mål. Kinnvall. Åh, dansar, balanserar. Kokkonen lite spelar klart. Kokkonen, Rödin ser ut av ont när han åker och byter. Titta här, Kokkonen ensam och gör mål! Jesper Kokkonen, precis när signalen kommer. 2-0. Ja, det är innan signalen går, men det är klockan. Du vet hur det är med klockan. Oj, John Pass, Dickeller. Skott fyller på. Wessel. I mål! Tillbaka till Billings. Billings, Kopacka. I mål! Jack Kopacka! Rätt in i rätt vinkel dessutom. Inte för långt utanför teckningspunkten. Skjuter det mellan benen. Hur snyggt på Westlund där som helst. Wessel där täckt av passningsvägen. Lang vinner puck. Lang försöker ta sig fram och kommer ta avslut och Plato i nästa läge. Inga mål här i den tredje perioden. Det är 2-2 och vi har förlängning i den första matchen i den här semifinalserien. Ja. Kinnvall. Svenningsson. Och det är Hjälvert! Oj! Vilken möjlighet för Kalle Hjälvert att avgöra tidigt här. Ben fram till Greg Scott. Inåkande där och tar Wessel i mål! Kalle Wessel avgör! Brynäs vinner! Brynäs har 1-0 i matchen! Hockeymål från bakplan och hela vägen. Bygger klart och sen kommer det hårda passningar från Ben upp. Och skott som backar in och sen chippar han den bara vidare till Wessel och hittar farten i mitten.